Marshan Maite. Här kommer El Hadji Kamara mot Wahlström. El Hadji Kamara går omkull. Och domaren dömer straff. Jonas Eriksson dömer straffspark. Jag tror han tittar ut mot den assisterande domaren där ute och får också kontakt med honom. Och det är det som avgör den här straffsituationen. Och när vi ser den ytterligare en gång så kanske ändå att det där är en korrekt dömd straffspark. Men det är en svår situation när El Hadji Kamara går in tufft här. Och så faller El Hadji Kamara. Och det är dömt straffspark i den 50:e minuten för IFK Norrköping. Och vem ska man skicka fram nu då? Det är väl Kujovic som har bränt straffar för den här säsongen. Men är man etta i skytteligan och man har gjort 17 mål i Allsvenskan så är det väl ändå rätt spelare att skicka fram. Han vet hur bollarna ska placeras i mål. Här kommer Emir Kujovic för Norrköping med denna straffspark. Kujovic i mål! Ni ser själva reaktionen från läktarplats, från spelarna på banan. Det där var ett viktigt och väldigt förlösande mål för IFK Norrköping som har spelat lite med nerverna utanpå tröjan så här långt. Men nu kanske det kan lossna.